Hej allesammans och välkomna tillbaka till kalendersäsongen på Maggisens YouTube-kanal. Idag ska vi inte öppna en adventskalender utan vi ska öppna Revolutions The Ultimate Glamour Collection. Och när jag beställde hem Revolutions adventskalender som redan finns uppe på min kanal tillsammans med de andra Revolution-liknande märkena, alltså I Love Revolution, Makeup Obsessions, Friends kollektionskalendern och så, så sa ni, det kan du inte snälla öppna den här med. Och det här är alltså som en liten box där det står precis här vad som är på. Fixing spray, mascara, etc, etc. Oh, eye primer, hoppas att det är min ultimata favorit, ni vet den här, har jag pratat om 1000 gånger. Jag tänkte absolut att jag skulle slita upp det här, så det här blir lite snabbare video. Och den finns som sagt att köpa på Revolutions hemsida. Skulle det mot förmodan vara så att den säljs i Sverige på någon typ Lyko eller så, så kommer jag länka en reklamlänk här nere. Men jag tror inte det. Så jag tänker på att jag ska visa er vad som är i den här. Och det är alltså då Revolutions The Ultimate Glamour Collection. Så först ut är det Illuminating Fixing Spray. Åh, vilken luring, det var inte kartong hela vägen in. Illuminating Fixing Spray är det, i första står det. Åh, vad fin den var. Jag tror inte att jag testat någon setting spray från Revolution på väldigt länge. Undrar om det är en sån med glitter. Det ser inte ut att vara en sån med överdrivet mycket glitter i alla fall. Du vet, typ som Fix Plus som man måste skaka. Men första är i alla fall 100 ml med fixing spray. Och det är ju en kanongrej. I nästa låda, vi ska se om jag kan bryta upp den lite, så är det mascara. Och det här är Revolutions mascara, och det här är deras standardformula. Jag har använt den förut, jag har testat den förut. Jag tycker att det är en trevlig formula som inte ger jättemycket längd, men den separerar väldigt fint och gör att fransarna ser väldigt naturligt fylliga ut. Så jag tycker att den här är ganska okej, och det är en full size även den givetvis. Jag tror att alla produkter i den här är det. Och sen hoppas jag verkligen att den här är med, men då tänker jag, undrar om det är en mörkare färg eller en ljusare. Det är i alla fall eye primer i nästa steg. Det är ju en mörkare. Det är väl bra i och för sig. Det här är, oh vad bra! Då kan jag använda det här som hela tiden, ni frågas ofta om färgerna. Det här är alltså samma som jag använder då väldigt, väldigt mycket. Och jag har light som är väldigt, väldigt ljus. Ni ser den sticka fram lite här, men ni ser massa video på kanalen. Och så här långt hopp är det till medium. Och nu blir det ju perfekt. Nu när jag har medium så kan jag ju blanda de här till min perfekta färg. För att jag tycker ibland att den här är lite för ljus. När jag gör väldigt mycket ögonsminkning, som den här till exempel, så är det ju bara grönt. Det syns liksom inte att det är ögonskuggsbas under. Men ibland så vill man inte alltid täcka allting. Så det var ju roligt. Ultimate Eye Base i medium får man alltså med. Och det antar jag bara att det är det i alla kalendrar. Att det är samma liksom. Sen har vi lipsticks. Jag tror att det är fler i den här. Oh! Det är 2 stycken. Och de är jättefina. Varför har jag de här på bordet? Oj. Det är 2 stycken jättefina, de har en jättefin liten sån här på toppen, alltså ett läppmun. Oj, åh, vilka jävla färger, kolla. Fruktansvärt fina, kolla den här mörka och den här typ på mig lite mer nudiga. Jättelyxiga komponenter, mycket lyxigare än tidigare. Och som sagt, bara att de har den här lilla pussmunnen på toppen och där man kan se färgerna, det är ett jävla genidrag. Det borde fan alla ha. Färgerna är, den mörka heter, ja, inte en jävla chans i helvetet att jag kan läsa det här. Jag är så ledsen, men jag ser inte. Superfina färger. Sen har vi ett brush set. Lipgloss, man ser dem. Sen är det ett brush set och det är flera stycken penslar. De är lite inpappade så här, inpappade. Åh, älskar att de här är fullstorlek, det gör mig jätteglad. 3 stycken, det är en stor fluffig pensel som du kan använda för att fluffa längst upp. Sen har du en nedskuren som är bra att packa på med eller blända med. Och en mindre som är både platt och fluffig som du kan ha under ögat, packa på saker med och så. 3 jättebra penslar som du kan göra jättemycket med. Och jag älskar att de är i fullstorlek, alltså att de är inte såna här korta typ resepenslar. Alltså, om du jämför med någonting typ som Hiccups, så är Hiccups är väldigt långa. Det var ju dumt att du gjorde det. Här är ett annat märke, Body Shop. Åh nej. Jag tog emot den. Men perfekt storlek. Alltså jättekul, och det här är 3 jättebra. Ibland är det så jävla konstiga penslar i såna här kit. Men inte i de här, hörni. Det här blir bra. Den här tycker jag verkligen om. Sen har vi en lipgloss, och den är som i en genomskinlig så här, så jag kan lika bra plocka ut dem det här hållet. 3 stycken lipgloss. Och då är det
Golden, Dreamy och Sleight of Hand. Så tre stycken olika lipgloss för olika behov. Jätte, jättefina allihopa, jag gillar väldigt shiny lipgloss. Jag har ett läppstift på mig idag, det här är Fenty Beauty i Glazed. Den är så jädrans fin, men jag älskar ett gutt galas. Gud vad roligt, tre stycken gloss, det är verkligen en... Jag måste dricka lite, jag pratar så jävla mycket. Det är verkligen en fullpreppad här, nu ser vi här, det är massor av paletter här nu. Först är det en shadow palette. Åh, vad fin. Det här är en fyra pan med en vinröd, brun, peach och en skimrig guld. Perfekt kurerade. Du kan göra massor av looks med de här. Bara en av dem tillsammans med skimret, eller bara de här två ihop, eller bara de två, eller bara de två, och sotningen med de här två. Superfin, och den här heter då Shadow Palette i Underrated. Och kvaliteten på de här typer av paletterna från Revolution i den här förpackningen brukar vara trevlig. Och i den andra som är i samma storlek så är den, åh, det här är Shadow Palette i So Bothered. Och här har vi fyra stycken skimmer. De här går säkert också alldeles utmärkt att använda som ett skimrigt rouge skulle jag tro. Eller lite highlighter på den här faktiskt. Åh gud, så fin. Superfin. Och jag tror att som sagt att den här, de här två kompletterar nog varandra otroligt bra också. Jätteroliga och härliga. Superfina och jättehärliga färger. Sen har vi en bronze och contour palette. Och den här råkade slita sönder. Okej, den här var ju jädrans fin. Bra mixen då. För att ha en contour palette, den går från ganska mörkt till, eller förlåt, ganska mörkt till ganska ljust. Det är lite varma, det är lite kalla, det är två stycken skimmer. Superfin och välplanerad. Och den här går ju absolut också att komplettera till de här för att få en ögonskugga som man verkligen vill ha. Det här kommer bli ett jättefint sätt att ge bort en julklapp. Oj, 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 vad fint sätt. Alltså även om vi skulle sluta här, du vet, man skulle bli så glad av att få den här. Jag är så glad att ögonskuggsprimern är med alltså. Sen har vi en shadow palette till. Alltså ögonskugga. Och det här är Reloaded Ultimate. Oj, vad fin. Det här är ju drömmen om man gillar neutralt och ljust liksom. Vi har lite rosa, den där ser så fin ut. Lite peach, lite brunt, lite, oh, lite lila här, lite brons. Verkligen en helt fenomenal fin uppställning. De här är ju ganska lika varandra. Men ändå ganska olika, förstår ni? Jag tror att man kan komplettera de här väldigt, väldigt bra ihop med varandra. Jag kanske har helt fel, men det tror jag inte att jag har. Jag brukar ha rätt alltid faktiskt. Nästa ögonskuggpalett är så fin. Oj, vad fin. Alltså, det här är Reloaded Glorified. Kolla den orangea. Alla som har träffat mig vet att orange, rött, gult är mina favoritfärger på ögonskugga. Jag älskar blått och grönt och alla andra färger också, men den här orangea, it just speaks to me. Och man behöver inte vara rädd för att den är otroligt skrikig, för att det går att tona ner så fantastiskt. Tänk att du lägger en brun sotning och så bara det här varma orangea längst upp, bara för att mjuka till det. Som en dröm, den här ser så fin ut. Ska vi göra ett fullt ansikte med Revolution kanske, för då skulle jag kanske behålla lite av de här grejerna. För att alltså, det här är så mycket fint. Jag är, de här ögonskuggspaletterna och ihop. Oj, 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 vilken jävla julklapp till någon. Sist ut i lilla lådan. Oj vad fin, oj vad fin. Så är det en blush och highlighter palett. Och den är så fin, oj, oj, oj. Knappt dramatisk hörni. Asså, lägg av. Det här är en blush och highlighter palett, står det bara. Kolla. De orangea. Kolla de matta, kolla skimmerna. Perfekt illuminating blushes, perfekta matta. Två jättefina highlighters. Oj, vad fin. Alltså det här är en så bra låda, verkligen. Jag älskar färgerna på det här. Inte för färgkoordinerad, den här kommer otroligt många kunna använda. Jag skulle inte kunna använda den här på egen hand om jag inte gjorde typ en brun sotning eller så, för att den skulle bli för mörk på mig. Men jag är också glad samtidigt att de inte tar den ljus, att de inte alltid tänker att det är ursprungsläget liksom. Så ska det vara färgade produkter så är jag ändå glad att det inte alltid är min pale ass skin. Läppstiften jättefina, fixing sprayen, mascaran, ögonskuggsborstarna. Det här är en jättefin, antingen om ni ska göra era egna adventskalendrar till barn, syskon, whatever. Eller om ni ska
ge bort i julklapp och så är det här en fantastisk grej att varken, eller antingen bryta upp eller ge bort helt. Så den här tycker jag Revolution gjorde riktigt bra. Och spring bort också och titta på Revolutions adventskalender, för den har de verkligen uppgraderat i år. Det tycker jag är jättekul att de tar åt sig grejer och kommer vidare i det hela, att det inte alltid är samma och samma och samma. Så jättekula, jättefina och är superglad över det här. Jag ska helt klart behålla, alltså de här var så fina med lilla pussmunnen. Jag ska helt klart behålla en hel hög grejer från det här. Tack för att du tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag är så rolig. Ha det så bra nu. Hejdå.